ligger ni ju en bra bit ifrån det med nuvarande politik. Är det dags att ge upp det målet? Så här, just det målet var ju extremt ambitiöst. Även förra regeringen låg 3 år i rad under. Det var först när reduktionsplikten höjdes till astronomiska nivåer. Så är det dags att släppa? Jo, men som är erkänt in på det sättet. Så antingen står man upp för en stenhård reduktionsplikt med 34 kronor per liter, eller så blir det svårt att nå. Men det som nu händer är ju att EU ger oss nya förutsättningar. Det är ju en dramatisk förändring. Det här blir ingen lätt resa ändå, men det är andra insatser som Sverige då kommer behöva göra. Och då är vi tillbaka till elektrifieringen. Och man måste inte vara... Nu ska jag bara fråga här, Per Bolund, när han säger att det målet är svårt att nå, håller du med? Är det dags att ge upp det 70%-målet? Och hur viktigt är det? Ja, men det här visar på den stora skillnaden med den här regeringen jämfört med den förra regeringen. Vi hade en politik som nådde målen. Vi hade en politik som lockade till oss investeringarna från de nya gröna lösningarna. Vi gjorde det möjligt för människor att ta steget till att köra elektriskt istället för att köra fossilt. Den här regeringen gör tvärtom. Man har ju, jag tror att de flesta människor nu ser att vi är inne i ett akut läge. Det är en akut kris. Haven är rekordvarma, isen har smält rekordsnabbt. Vi har torka redan i juni. Men det den här regeringen gör, det är ju att man dels ökar orsaken till krisen, det vill säga man ökar utsläppen kraftigt i Sverige just nu med sin politik. Och man gör dessutom effekterna ännu värre, för man drar ner på klimatanpassningen när det behöver smälla. Det är verkligen ett dubbelt steg.